Ja, visst. Vilken kroppsdel skadas mest på tjejer som spelar fotboll? Rygg. Nej, det är fel, men du får en chans till. Knän, va? Vad tycker du om tjejfotboll? Tycker nog fotboll är så här kul, så här halvkul. Fotboll är väl kanske inte riktigt min sport sen. Vilken sport gillar du då? Som jag tycker om, det är nog basket alltså. Spelar du själv fotboll? Nej, mest på kul ibland alltså. Har du något favoritlag? Favoritlag? Nej, jag vet inte, man är ju patriot i så fall om det gäller. Det blir ju IFK Göteborg då alltså. Men på damsidan? På damsidan? Inte, nej, inte riktigt så. Jag är inte så insatt. Tack. Där tiden nu. Lägg ner det här varför. Nej. Ja, Jim, blir du trött efter det här? Nej, fotbollen måste jag. Basket tror jag ska det vara sen. Nej, men fotboll är ju mitt sport. Det är mitt liv, det är så. Vad händer nu? Vi bara vill inte veta någonting, eller? Nästa vecka blir det mer tjejfotboll och då kommer det bland annat handla om cuper och läger. Hej då!